Hej allesammans och välkomna tillbaka till dagens video. Idag har jag inget smink på mig, för det är inte sminket vi ska prata om, det är håret. Jag har använt Olaplex-produkterna i 6 månader och jag ska nu berätta för er vad jag tycker om märket. Jag har testat alla produkter ifrån Olaplex, vi snackar schampot och balsamet. Jag har också testat den här nya då som är Olaplex Intensive Bond Building Hair Treatment, alltså nummer 0. Jag har också testat givetvis deras Hair Perfector i nummer 3 som är deras typ hårmask. Och sedan har jag också testat 2 av deras stylingprodukter, det är Bond Smoothen och det är oljan. Så, jag har testat de här mer eller mindre oavbrutet i 6 månader. Jag har slängt in någon annan hårbehandling emellan, alltså någon liten mask här och var. Jag har också en exfoliering till min hårbotten som jag tycker om att använda oavsett vilket schampo, balsam och sådär. Men jag har testat de här. Som ni ser, schampot och balsamet är när som helst ut. Jag har lite mer av balsamet kvar. För som ni kanske vet om ni har följt mig lite längre, så har jag klippt av mig mitt hår, oj det är ett litet tag sedan nu, 2 månader sedan kanske. Och jag har alltså använt det här både på ett väldigt långt hår som också haft ganska mycket skadat, alltså jag blekte det och så vidare. Och jag har nu testat det då på mitt helt friska hår som egentligen bara har ett lager färg på sig liksom. Och jag har väldigt mycket åsikter att säga. Men först och främst, vad är då Olaplex? Olaplex är en, jag är ingen hårutbildad på något vis, jag är bara makeupartist och sådär. Men det är alltså en hårvårdsserie som från början är framtagen för salongsbruk. Sen har då de här produkterna ramlat ut på den traditionella marknaden för oss konsumenter. Men det är alltså för salongsbruk, för att reparera svavelbindningarna i håret som tar skada då när man till exempel bleker, stylar, ja men allting liksom som skadar håret, alltså en behandling. Så det här är framtaget skulle jag säga för behandlat hår, alltså inte helt naturligt hår. Men jag använder ju då, jag har bara ett lager färg på den här, ett väldigt lätt färg på mitt hår, och jag färgar bara utväxten hela tiden. Och jag har ju liksom inte skadat hår och tycker väldigt bra om det. Men vi börjar tycker jag från början på någon typ av se. För det första då, så vi kan väl börja, ja, jag vet inte riktigt, vi börjar med nyheten. Det här är alltså Olaplex Intensive Bond Building Hair Treatment, det är nummer 0. Den här applicerar man första steget, man blöter ner håret så att håret är fuktigt rakt igenom hela vägen ner till hårbotten. Sedan låter man den här sitta i 10 minuter innan man går in med den här då hårmasken nummer 3. Men så om vi börjar då med den här Olaplex-bonden. Jag älskar den här, det här är antagligen, oh gud, jag tycker väldigt bra om de här produkterna överlag. Jag har någon som jag tycker lite mindre om, men jag tycker väldigt mycket om den här, jag märker en väldigt stor skillnad. Jag har väldigt mycket shine och mitt hår är väldigt lystrigt och mår väldigt bra när jag har använt den här. Som ni ser på håret idag så har jag väldigt mycket lyster och väldigt mycket bounce i håret, och det tycker jag mycket är på grund av den här. Jag tycker överlag att den är en jättetrevlig grej. Den är inte så jättedryg och den har inte en så jättesmidig förpackning. Alltså det är en, den läcker inte eller så, men man får trycka ganska hårt och ganska hålla på ganska länge för att blöta hela håret. Det finns kanske smidigare sätt att göra det. Men man har alltså den här på sig i 10 minuter. Håret ska inte börja torka ordentligt. Sedan ska man då gå in med nummer 3. Och nummer 3 är alltså deras typ hårmaskvariant. Den här har jag faktiskt gjort slut på en flaska. Och nu är jag då på nummer 1,5 liksom, eller så, jag har tagit slut på en halv till. Och det här är alltså nummer 3 och den ska vara som en hårmask. Och det här är en produkt som du har innan duschen. Och den här är jag inte ett jättebig fan av. Och jag tror att det är för att jag inte har skadat hår. När jag hade det långa håret, alltså jag hade ju nedanför tuttarna ungefär, då tyckte jag bättre om den här i längden, jag märkte en bättre sätt. Men på det här håret som jag har nu eller så, så behövs inte den här, jag tycker faktiskt inte så jättemycket om den här. Dock så har jag ju inte testat de här utan varandra, men jag har testat den här utan behandlingen, förstår ni? Och då tycker inte jag om den här lika mycket, så jag kan ju säga att behandlingen är, alltså jag använder de här ihop nu bara, aldrig den här på sin egen hand. Och det här, om jag har förstått det rätt, och vad ska man säga, det här är själva bondbildern. Det här är liksom inte en vårdande produkt typ som ett balsam, utan det här är en bondbuilder. Det är därför den ska in i håret innan man schamponerar då. Och en sak som jag verkligen märker när man använder den här, så måste man också använda en hårmask, alltså en traditionell
hårmask mellan schampot och balsamet i duschen. Annars tycker jag nästan att mitt hår blir det blir torrt nästan. Alltså jag vet inte riktigt, som sagt, jag är inte så jätteinsatt i hur alla hårprodukterna ska funka rent kemiskt i håret. Men det här är en bondbuilder och inte en hårmask, även om jag tycker att folk pratar om det här som en hårmask väldigt mycket. Så de här tycker jag jättemycket om. Jag förstår om man vill testa den om man har mer skadat hår än mig, typ mycket mer blonderat etc. Då kan jag tro att man verkligen skulle tycka om den här. Men för en person som har välmående hår men som bara behöver det här extra, ni vet, skyddande hårmask och så, är det någonting man kan skippa, så tycker jag att det är 0 och 03. Men jätteviktigt att använda hårmask. Och då kommer vi ju till duschstegen. Det är ju då alltså Olaplex, vi börjar väl med schampot. Olaplex schampo först. Jag tar alltid och komponerar mitt hår två gånger. En gång för att få bort torrschampo, värmeskydd, allt sånt här som ligger på mitt hår, allt som byggs upp, och sen tvättar jag håret rent liksom. Jag fokuserar, nu när jag har kort hår så blir det mycket i allting, men vanligtvis fokuserar jag i min hårbotten, för det är där vi är smutsiga. Längderna blir liksom inte smutsiga på det sättet, du torkar bara ut dem liksom. Jag kör bara ut det, när jag sköljer ut det så drar jag ner det lite i längderna liksom. Schampot är fenomenalt. För det första är det så himla drygt. Det är antagligen en av de bästa schampo och balsamen faktiskt som jag någonsin har testat. Älskar schampot och balsamet. Är det någonting som jag verkligen tycker att man ska testa? Jag har alltså använt de här i, nu ska vi se, nu ser ni då att jag kanske har två duschar kvar eller någonting utav schampot. Och så, jag hoppas att jag har lagt sig så ni ser, den sidan är nummer ett. Här ungefär har jag balsamet, för jag har använt lika mycket balsam nu då, när jag inte har så långt hår längre, så den har inte gått åt lika fort. De här är så löjligt bra. De är så dryga, balsamet är väldigt väldigt tjockt. Och vad ska man säga, både återfuktar och mjukar håret så fantastiskt fint. Jag tror, jag har tvingat på Olaplex på mina syskon, jag har tvingat på Olaplex på kompisar och bekanta, och jag har inte hört någon som tycker illa om de här, och de är så himla bra. De har ju inga sulfater i sig, glutenfria, jag vet inte varför det spelar någon roll, men de är veganska, och givetvis så är de ju färgsäkra, det drar inte ut min hårfärg alls, alltså noll. Jag har haft svart hår i så himla många år, och jag har aldrig varit med om ett schampo och balsam som behåller min färg lika fint som Olaplexen gör. Och det i kombination med att de är så himla dryga, så är det en vinnare. Det är alltså inte en speciellt dyr produkt, men som sagt, jag har använt de här i 6 månader, och jag tvättar ändå håret ganska ofta, för att jag får så vad ska man säga, jag kan inte styla det, hålla på med någonting om det, om jag tycker att det är lite lite äckligt. Och jag är en väldigt väldigt svettig person FYI, så jag vill gärna tvätta håret ofta, men jag älskar dessa. Och jag har faktiskt redan köpt ny shampoo och balsam, för att jag kan inte leva utan dessa. Shampoo och balsamet kommer definitivt att få flytta in till mig permanent i min kollektion. Jag märker verkligen en fruktansvärt stor skillnad. Och sedan är det då de två stylingprodukterna. Vi börjar med shampoo och balsamet, och det här är min favoritprodukt ifrån Olaplex. Och det här är Olaplex Bond Smoother. Jag har precis använt den, så att jag har använt ungefär halva, men jag skakade till den för att jag använde den då precis innan när jag stylade håret, eller när jag bara blåste ut håret, för det är allt jag har gjort. Så himla trevligt. Det här är alltså en stylingkräm som ska funka för alla hårtyper. Den ska alltså, jag ska läsa här innan till: strengthen, nourishes och moisturizes, speeds up blow dry time while smoothing, reducera frizz och flyaways, sån här tjuk upp till 72 timmar. Och det gör verkligen den här. Jag har aldrig varit med om maken. Den enda produkten som jag har testat som kanske slåss med den här, det är Wow, alltså Dream Coat ifrån Wow, som jag inte nu har i håret, för att jag ville visa er hur mitt hår ser ut med bara Olaplex produkterna men wow, så bra. Men i alla fall, så himla härlig. Den är så bra. Jag tar bara lite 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 i hela håret när det är blött. Och sedan brukar jag vanligtvis använda någon typ av värmeborste nu när jag har kort hår, och bara blåsa ut håret. Och det går så himla fort när jag använder den här produkten. Det speedar verkligen upp tiden, och den är så bra. Den doftar också fantastiskt. Det enda jag inte älskar är förpackningen på flaskan. Den är inte amazing. Ingen utav förpackningarna är amazing. De är bara godkända. Shampoo och balsamet sånt, jag hade ju gärna haft pumpar, jag tycker ju att det är gött. Jag tycker att de borde sälja, ni vet, de här i stora flaskor som säkert salonger har till oss vanliga dödliga också, så att vi kan ha det enkelt i, ja,
i duschen. Men jag älskar bondsmoothen, den gör jättemycket. Håret blir extremt mjukt, väldigt följsamt. Jag har använt den här och på mina vänner som är lockiga. Mina systrar har väldigt annorlunda hårtexturer än vad jag har. Min äldsta syster Malin, hon har mycket mycket mer lockigt och mycket torrare hår än vad jag har. Plus att hon bleker och hon avgudar det. Så den här är magi på flaska. Verkligen rekommendera. Och tillsammans med deras bonding oil, om ni undrar varför den ser ut som att den inte är så använd, så är det för att jag hade en, men jag glömde den när vi var i Kiruna, så jag fick köpa en ny. Och Kiruna var ju jag för någon månad sedan, ungefär när jag hade gjort halva det här testet. Men den här oljan är så dryg. I det här håret nu så behöver jag bara 2-3 droppar i hela håret. Den är så himla dryg, så bra. Jag gillar inte förpackningen. Jag tycker att den är jobbig, man får liksom slå ut den i palmen och det gör väl ingenting, men alltså den är så himla härlig. Så jag lägger helt enkelt bara lite, nu har jag redan lagt lite men jag lägger lite till. Jag lägger helt enkelt bara längs hela och det brukar jag göra sist när jag liksom har stylat håret klart. Men alltså det här är ett så himla bra olja. Alltså de är, kombinationen är jättebra, men det måste jag säga. Alltså anledningen till varför den är värd att köpa är för att den är extremt dryg och den går jättefint ihop med bondsmoothen. Men oljor finns det många bra tycker jag. Det tycker verkligen jag. Jag har många favoriter. Men jag kan inte se mig själv att vara utan den här. Speciellt inte som jag älskar bondsmoothen så himla mycket. Men som sagt, bondsmoothen, schampot och balsamet är ju de stora vinnarna liksom. Så det är typ det jag säger, jag tycker jättemycket om de här produkterna, jag tycker att det är supervärt. Jag vet, jag köpte hela första kitet typ som i ett, vad ska man säga, men ett startkit med alla produkter. Jag kommer länka sådana här nedanför om ni är sugna på att köpa dem, men alltså det är grymma grejer. Jag är jätteglad att jag har testat Olaplexen för att det har verkligen ändrat hur jag ser på hår. Jag ska testa någonting nytt nu lite grann, alltså jag kommer använda de här kommer få fortsätta stå i duschen etc. Men jag ska testa den här serien nu ifrån Joico, deras K-pack som jag har ställt in i duschen nu. Shampoo, balsam och hårmask som har fått väldigt väldigt bra. Men jag är frälst av Olaplex så jag kommer definitivt att fortsätta handla. Obvi, jag har ju redan köpt ny shampoo och balsam. Hoppas att ni gillade den här lilla snabba recensionen. Så syns vi igen i min nästa video. Hejdå!